怖い。Vi går under där. Vi går under där mot stadshuset. Det var ju fiskmås också. Det är ju havet här. Utanför. Vi går över, tror jag. Vi går över. Och det var mycket folk där, ser du? Titta, jättemycket folk. Turister. Vi ska gå dit också. Titta lite. Närmaste tornet. グループですね、あれは。
Vi går runt här. Det här, här, här. Oj då. Oj då. Det är låst. Man kommer inte. Man får inte gå runt. Aj då. Ja, det måste vara låst. Vänta. Ja, det måste vara låst. Man får inte gå ner. Man får inte gå ner. Man måste gå tillbaka. Det är lite för högt. Vi måste gå igenom där. Har du ont? Är det här? Vi går ju lite sakta. Vi går lite sakta. Ingen brådska alls. Oj, de ska ju också reparera här. Vad jobbigt. Har du ont någon annanstans? Nej, är det bara på fingrarna? Foten också. Var någonstans? Inte på knä. Oj, oj. Där. Jag tar bara, sitt kvar. Och vackra påskliljor. Hä?
Jag är här, Jorge. お寿司にポケを入れちゃったんです。こちらが焼肉のポケ、焼肉のポケね。で、あっちはなんか11貫の寿司だったんだけど、食べる前にこんなことしちゃいました。